gewoon niet verstoord. Ja, maar ni har lite att lära oss, tror jag. Hur håller man ihop ett band i 58 år? Tack för att vi får komma. Det här är vår hemmaplan. Jag blir riktigt rörd nästan. Herregud, vi har spelat på Mosebacke i 13 år. Under Gitt Magnusson och Bosse Stenhammars tid. Och för några veckor sedan så blev vi uppringda utav dessa ungdomar. Att ni skulle komma och få spela en låt som i alla fall era föräldrar kan texten. Alltså jag fick en fråga. Hur håller man ihop ett gäng i 58 år? Jo, det är det att vi har varit de bästa kamrater. Vi började faktiskt att umgås redan när vi var så små så att vi såg ingen skillnad på pojkar och flickor. Alltså, vi började i tonåren och ingen var... Ja, det var kanske att ta i. Och sen har vi bara hållit på. Ja. Hörrni, alltså ni klarar det inte. Därför att... Nu är det alltså! Ni klarar det inte! Alltså, alla! Tänk att vi ska sjunga med! Tänk att vi fick komma tillbaka till Mosebacke igen! Ja. Hörrni, nu... Bertil Lindblom från Huddinge och jag som är smeknamn från Södershög där jag har bott i alla mina år i stort sett nere på Katarina Bangata där Nacka skolan bodde. Ja! Hörrni, sjung gärna med. Texten kan vi. Har vi bara hört den refrängen en gång så kan vi den till nästa refräng. För det är nämligen refräng, vers, refräng, vers. Ja, det visar sig. Man ska leva för varandra. Man ska leva. Svar på alla frågor som jag...